Sami Paulsson, 51-5 mot Luxemburg hemma här på bollspelaren. Hur känns det här? Gött. Det är ett par ord som jag får fram just nu. Ja, men jag är 2 år från, borta från internationell rugby på grund av covid. Kommer tillbaka och tränat hårt. Vi har slitit teamskal. Vi har gjort det vi kan göra. Vi har tränat ihop ett fåtal gånger. Men det är en bra känsla i gruppen och säger resultatet talar för sig själv, tror jag. Spelmässigt, vad är det som Sverige gör bra idag? Vi litar på ett system som vi har jobbat in väldigt länge. Och vi har roligt på planen och vi kämpar för varandra. Därför vinner vi idag. Och vad, vilka nycklar tar ni med härifrån? Det kanske alldeles är tidigt att analysera nu, men mot Lettland, det är ju redan nästa helg. Nycklar vi tar med oss, vi fortsätter jobba på det vi gjorde bra idag. Vi är liksom hårda löpare, vi skapar utrymme till våra backtre. Ni ser liksom till exempel Alexander, Alfred och Samuel när de kommer på kanten. Även Adam som kratt sista tiden när han kommer på kanten, det är där vi ska ta med oss till nästa match.